Ska det komma loss den här gången ifrån Pšibiš? Ja, det gör det tror jag. Ja, det är bra gjort. Bort till stolpen. Är det mål för Sverige? På det underbara inlägget utav Torbjörn Nilsson. Andreas Ravelli hänger allra högst bort. Högst upp där borta vid den vänstra stolpen. Och det här är ju så motiverat att Sverige tar ledningen med 1-0. Titta på rycket där. Och så är den svåra bollen för målvakten. Och den utmärkta passningen till Andreas Ravelli. Och så nicken rakt ner. Mycket, mycket bra gjort utav både Torbjörn Nilsson och utav Andreas Ravelli. Det kommer igen. Vilken snärt han får där, Andreas Ravelli. Som sagt, har varit ett av de stora utropstecknen i den här matchen. Lasse